Dags för oss på Inuo att kicka igång en ny serie filmer som vi kommer kalla för veckans hyllvärmare. Ut stort lager, vi har många produkter i vårt sortiment och vi tycker att alla fyller sin plats i sortimentet. Men så blir det vissa saker som vi tycker är väldigt bra som av någon anledning blir kvar på hyllan. Det här är inte superbra för miljön, det är inte bra med olika typer av tillgångar som ligger och värmer hyllor någonstans utan att användas. Och när det dessutom är bra grejer, ja, men då känner vi att vi måste hitta ett sätt att lyfta fram de här i rampljuset. Så bakom mig en stor kartong och det här är första lasset av veckans hyllvärmare. Och i flera olika videos kommer vi att dyka ner i den här kartongen och se vad som döljer sig i den och ge tips på olika typer av produkter som vi tror att du behöver fast du inte riktigt än känner till dem. Så häng med på den första öppningen av lådan. Så här är den då, den första kartongen som vi har tagit upp från vårt lager, och den var så stor så den rymdes inte på packbordet, så vi får öppna den någon annanstans. Ja, då ska vi se om vi är redo att öppna denna bjässe till kartong. Nu kommer jag bara stoppa ner en hand här och riva upp en. Nu ska vi se vad det första ska handla om. En stycke kabel. Som om det vore matlagningstv har jag med hjälp av en sax klippt upp påsen till nätverkskabeln, och här har vi alltså veckans hyllvärmare nummer 1, det allra första avsnittet. Det här kabeln, det är en IP68 klassad nätverkskabel som passar superbra för utomhusbruk. Jag avlägsnar de här två kabelflärparna, vet inte det korrekta svenska namnet, men kabelflärpar duger för nu. Den här kabeln är IP68 klassad och det magiska uppenbarar sig här i ändan. Den har alltså kabelgenomföringar för att kunna montera den här i ett apparatskåp till exempel. Så man kan borra hål, stoppa in den här och fortfarande få igenom nätverkskontakten. Ni som har försökt det här i verkligheten, ni vet ju att det behövs ganska stora kabelgenomföringar för att få igenom nätverkskontakten, och då så kan det lätt bli att det glappar här nere istället. Men inte med den här modegenren på kabel helt enkelt. IP68 klassad, avsedd för utomhusbruk, den är både UV-resistant, den klarar fukt, damm och oljor dessutom. Och den här har då en 5 meters längd, och priset för den här inklusive genomföringar är ordinarie 249 bagis, och vi bjuder just nu på den här för 198. Och vi tror att det här är en superbra kabel just för dig som vill länka ihop två stycken olika typer av apparatskåp eller liknande med 5 meters avstånd emellan. Du kanske har en power over ethernet-utrustning, sitter långt uppe någonstans och strömmatningen långt ner. Mycket lätt att komma igång med den här kabeln, för det är alltså 5 meter kabel, den är UV-säker, utomhusbruk, inklusive de här genomföringarna. Om du tittar på den här videon efter ett par månader från att vi har släppt den, då kommer inte det här erbjudandet att gälla. Men om du tittar in på vår hemsida www.induo.com så hittar du naturligtvis andra fina erbjudanden. Och för dig som ser den här videon när det släpps, du behöver naturligtvis inte vänta på att gå in på hemsidan. Så besök www.induo.com, chatta med vår kundtjänst, slå oss en signal eller lägg din beställning där på nätet 24/7. Tack så mycket för att du tog dig tid att lyssna på den här videon till slut. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal eller häng med oss på LinkedIn. Ta hand om dig, ha det finast. Tack och hej.